Det är svårt att föreställa sig ruinen i den lilla lummiga parken ute vid Österskär i Åkersberga som är ett av Sveriges betydande maktcentrum. Men så var det faktiskt. Första gången Tuna nämns i skrift är redan i juli år 1298 då ärkebiskop Nils Allesson skriver om Tuna i Akil. Forskarna är inte överens om vad ordet tun eller tuna egentligen betyder. Men man har i alla fall enats om att det var en slags huvudort av speciell betydelse och då gärna ett inhägnat område eller till exempel en borg av något slag. I handlingar från Riksarkivet framgår att de första stenhusen på Biskopstuna kom till genom ärkebiskop Olof Björnssons initiativ i början på 1300-talet. 1200-talet tillhörde medeltiden och det var också nu man började se en enhetlig kristen samhällsstruktur i Sverige. För att förstå vilket Sverige vi egentligen var under Biskopstunas storhetstid behöver vi reda ut kyrkans betydelse och övergången från asatro till det katolska Sverige. Till vår hjälp har vi tagit Lena Waldenfelt, kaplan och präst med Österåkers kyrka. Det spännande är ju att tänka, fanns det några fler som var ute och missionerade här i Sverige? Och det måste det ha funnits. Det var ju många vikingar som for mot Konstantinopel och det fanns faktiskt ortodox mission också, men inte så där systematiskt. Utan då tog den som var hövding med sig en egen präst hem till sitt område, sin gård. Och så blev det en lokal församling. Det fanns också mission från England. Men de som gick segrande ur det hela, det var de som hade bäst organisation. Och det var katolikerna. För de hade biskopar, de hade stift, de hade präster och prostar. Så de kunde liksom hålla ordning på alltihopa. Sverige finns ju inte vid den här tiden utan det är små furstar här och där. Och de som också blir furstar, det är faktiskt biskoparna. Och det var en väldigt stor militär maktfaktor under 11, 12, 13 och ända in till Gustav Vasas tid. Från början var Lund det katolska ärkestiftet i Norden, men delades senare mellan Nidaros i Norge och Uppsala. Ärkebiskopen hade, förutom sitt eget säte i stiftstaden Uppsala, Biskopstuna, Almaristäket och Biskops Arne som underlydande borgar. Och det var inte bara fromhet den katolska kyrkan kom med till Sverige. Att det var en militär stor maktfaktor. Helt klart, för att de var beväpnade ryttare, kanske riddare också för den delen med korstågen, som biskopen förde befäl över. Och där vi står idag med de här murarna, det är ju ett försvarsverk. Kanske inte primärt för den kristna tron, som för makt och pengar och värdesaker, som ju ofta var in natura vid den här tiden. Ja, här samlades det som kallades biskopstiondet in. En skatt som skulle motsvara en tiondel av jordbrukens och gårdarnas produktion och skulle betalas till kyrkan. Begreppet borg betyder inte per automatik att det var ett slott eller en fästning med vallgravar och tinnar och torn. Den medeltida borgen var oftast en kombination av en befäst del och en bostadsdel. Det fanns förstås kungliga borgar, men också adeln och välbeställda herremän lät bygga borgar. Kyrkans mäktigaste ville absolut inte vara sämre. Biskoparna var även världsliga makthavare och genom sina stora jordegendomar var de viktiga aktörer i det ständigt pågående maktspelet i dåtidens Sverige. Thomas Roth är första intendent på Armémuseum i Stockholm och hyser en stor kärlek till våra forntida borgar och ser det gedigna arbetet som gjorts på Biskopstuna. Det fanns ju skickliga yrkesmän naturligtvis. De reste ofta runt med kanske ett antal hantlangare med sina redskap och liknande. Så att det fanns ju ett yrkeskunnande. Även om, och sen därför fanns det väl gott om människor som man kunde uppbåda på orten som kunde vara hantlangare och verkligen då gräva upp sten och frakta hit. Det var också så att man byggde ju i olika etapper. Man byggde ju bara sommartid när det var lämpligt att bygga. Sedan så på något sätt så skyddade man
byggnadsverken med halm eller någonting annat för att den skulle frysa sönder. Det var en byggnadsmetod som man använde fram i modern tid. Sommaren 2020 genomfördes en stratigrafisk undersökning av hela Biskopstuna. Lite förenklat kan man säga att det handlar om att tyda och tolka de kronologiska spår som finns i borgen. Spår som berör borgens tillkomst, ombyggnader och reparationer och som visar hur anläggningen byggs upp och används. Själva tornrummet är nästintill kvadratiskt och är borgens äldst bevarade rum. Här kan man tydligt se spår efter bjälklag i trätaket till det nedersta rummet och tillika golv till våningen ovanför. Det finns också rester av en stor kalkstenskolonn i mitten av rummet vars fundament man kan se än idag. Delar av kolonnen finns numera i en närliggande trädgård. Det finns inget tegel i själva ursprungsbyggnaden utan den tegelomgärdade ingången har tillkommit senare. Likaså fönstergluggarna som också är gjorda i tegel. Dessa har troligtvis fungerat både som ljusinsläpp såväl som gluggar för armborstskyttar. Det lär alltså med säkerhet ha funnits någon form av torn, en så kallad kastal, rakt ovanför själva huvudrummet. I vanliga fall brukar dessa vara i 3 eller 4 våningar, men hur det såg ut på Biskopstuna, det vet vi inte med säkerhet. Ett rimligt antagande och vid jämförelse med andra samtida kastalbyggnader är att det åtminstone var 3 våningar. Hur såg det då ut på Biskopstuna när den stod på sin höjdpunkt? Bodde ärkebiskopen här någon gång? Och hur mycket folk krävdes det för att hålla borgen igång? Ja, för det finns ett 10-tal ärkebiskopsbrev som är dagtecknade härifrån. Från slutet av 1300-talet och fram till mitten av 1400-talet. Tydligen så börjar anläggningen tappa i betydelse i mitten av 1400-talet. Tillfälligtvis så kunde det väl vara något hundratal. Dagligdags så tror jag inte det var så många, utan det var när inte biskopen gistades här personligen så fanns det någon form av tillsynsman, förvaltare, hans gårdsfolk. Man bedrev ju eget jordbruk förutom att man då tog emot tiondet här. Så att, men med all infrastruktur runt om och så började det ha rört sig med något, ja, mer än 100 personer i alla fall. I anslutning till tornrummet ligger det vi kallar förstuga 1. Denna är troligtvis samtida med tornrummets tegelvalv och fönstergluggar och byggd med gråsten och tegel. Här finns också ett av borgens små mysterier. På fotografier från den utgrävning som gjordes på 40-talet kan man se en massiv trappa i kalksten. Den är numera borta och det finns ingen dokumentation när den avlägsnades från Biskopstuna. I det nordvästra hörnet av borgen hittar vi ett tudelat rum. Då rummet byggdes sattes en av de ursprungliga fönstergluggarna igen i tornrummet. Rummets inmurade nischer av tegel kan användas för förvaring, någon form av ljuskälla eller en plats för symboler i samband med bön. Förstuga 2 är troligen tillkommen samtidigt som det tudelade rummet. Här har en tidigare ingång legat och utan tvekan fungerat som en kontrollplats för in- och utpasserande till borgen och är nu igenmurad. Resterna av de trappor som utgår från förrummet visar att man från förstuga 2 kunde nå borgens olika våningar och utrymmen. Biskop Tunas roll som försvarsverk växte sig med tiden allt starkare. Biskoparna var ju en mycket viktig maktfaktor med egna markinnehav och med egna trupper också. Och det var inte sällan så det strid mellan riksförståndaren och ärkebiskopen till exempel. Det fanns andra konstellationer också. Den senast byggda delen i väster liknar en långsmal korridor och kan vara byggd just för att stärka borgens behov av att kunna stå emot ett yttre angrepp. Vid ingången finns en skottglugg vilket är lätt i tolkningen att korridoren var någon form av vaktstuga. I dess södra ände ligger en trappa som ledde upp till andra våningen i kastalen. Och det finns skäl att tro att även vaktstugan bestod av åtminstone en våning till. En intressant detalj är att den idag befintliga nedervåningen helt saknar eldstad. Det utesluter förstås inte att det funnits möjligheter att elda på någon av de andra våningarna, men väcker också frågan om matlagning.
Ofta var det också så att man hade ett kök som inte låg direkt i anslutning till huvudbyggnaden. Och det var ju, så hade man ju långt fram i tiden på 1700-talet på grund av brandfara. Därav det urgamla svenska uttrycket att gå ut i köket. Det finns som alltid olika teorier om något som är nästan 1000 år gammalt. Det minsta rummet på Biskopstuna, beläget i det sydöstra hörnet, är svåråtkomligt. Men troligtvis var det ett privé. Helt enkelt dasset. En toalett kan tyckas obetydlig idag, men på medeltiden var det en lyx enkom för samhällets övre skikt. Detta talar för att ärkebiskoparna faktiskt tillbringade en del tid på Biskopstuna och hade det som representationsplats i umgänget med samhällets mer betydelsefulla människor. Det skulle också kunna vara en del av en vattenanläggning, men det behöver utredas noggrannare. En av de mer karaktärsfulla ärkebiskoparna får väl Jöns Grekesson anses vara. Med stor sannolikhet var det han som lät bygga ut Biskopstuna en andra gång i början på 1400-talet. Förutom sitt intresse för arkitektur så var Jöns även mycket road av vin, kvinnor och sång och använde gärna sina biskopsborgar för dessa ändamål, så även Biskopstuna. Detta imponerade förstås inte på vare sig kungen, domkapitlet i Uppsala eller påven i Rom. Han blev avsatt 1409 från ämbetet men kom tillbaka 1410. Några särskilda förbättringar i levernet tycks inte ha skett och 1422 får han helt enkelt sparken igen. Jöns flydde till Island där han på något sätt lyckades bli biskop. 1433 hittas han dränkt i en säck fylld med stenar. Borgens plats har diskuterats flitigt. Den här borgen ikväll med många andra ligger på någonting som på 1200-talet var ett näs omgivet av vatten. Tittar man på borgen idag så ligger den helt fel placerad. Närheten till vatten är inte det första man tänker på, men här torde landhöjningen haft en stor betydelse. Hembygdsforskaren Henning Loggert studerade gärna och ofta Biskopstuna. Hans teori var att för 900 år sedan så låg borgen på vad som kan liknas vid en ö och med vatten på båda sidor. Förutom den led som mynnar ut från Åkers kanal skulle det alltså även ha varit en mindre led som ledde ut i Sätterfjärden, öster om Biskopstuna och korsande det som idag är Österskärsvägen. På 1200-talet låg vattnet nästan 5 meter högre och då var borgens placering, alltså i det närmaste, perfekt. Det finns inga handlingar som berättar om eventuella stridigheter under borgens första 200 år. Under slutet av 1400-talet och början på 1500-talet stod dock borgen i centrum för de politiska striderna mellan Sverige och Danmark. Ärkebiskoparna var lojala med de danska unionskungarna och den kanske mest hängivne av biskoparna var Jakob Ulfsson. Den som ledde motståndet mot danskarna var Sten Sture den äldre. Att en så viktig strategisk plats som Biskopstuna var i främmande makts händer var förstås oacceptabel för de svenska unionsmotståndarna. Vid midsommar 1497 angrep han med sina styrkor Biskopstuna. I Biskop Ulfssons beskrivning av anfallet 1497 står det ordagrant att läsa: Sten Sture kom med sina fanor utslagna, plundrade prästgården, bortförde allt ur husen, ihjälslog boskapen och sköljt hästarna med öl. Han framfor värre än ryssen i Finland och riket har icke haft någon värre fiende. Omedelbart därefter bannlyses Sten Sture den äldre av ärkebiskop Ulfsson och påven i Rom. Av oklar anledning lät dock Sten Sture bli att bränna ner Biskopstuna. Borgen föll snart i danskarnas händer igen och när danska trupper 1502 bränner ner Smedby gård lär de ha utgått från sin bas på Biskopstuna. Sten Sture den yngre intar borgen 1517 och slår tillbaka ett danskt landstigningsförsök i närheten av Tuna. 1522 var Biskopstuna i dansk ägo för sista gången.
Gustav Vasa hade stora framgångar i befrielsekriget mot Danmark, men huruvida det förekom direkta strider i samband med att Biskopstuna togs i besittning av Vasa är oklart. Gustav Vasa behöll sedan Biskopstuna som kungsgård i några år, och nu går också den katolska kyrkans tid i Sverige mot sitt slut. Han vill ju ha makten. Och då är han tvungen att putta undan biskoparna och deras inflytande. Och det är nog en av anledningarna till att Sverige blev protestantiskt. Och vid riksdagen i Västerås 1527, då beslutar man att alla kyrkans egendomar ska dras in till staten. Samma år ger Gustav Vasa Biskopstuna till riksrådet Erik Flemming som tack för hennes insatser i striderna mot Danmark. Under de kommande 140 åren förlänas den till olika adelsmän i rikets tjänst. När man på 1660-talet bygger Tuna gård förfaller snabbt Biskopstuna. Byggmaterial hämtas till bygget på Tuna, men även till fastigheter i dess närhet. Borgen fylls med rasmassor och används till slut som potatiskällare. Om man tittar i boken Suecia Antiqua finns Tuna gård avritad från vattnet och in mot land. Målningen är från slutet på 1600-talet och på den högra sidan ser man en annan rätt storslagen byggnad som har tolkats som Biskopstuna. Detta är med säkerhet fel. Tecknarna ville ofta ge mer prakt åt sina verk än vad sanningen kunde erbjuda. Så nej. Biskopstuna såg inte ut som på bilden, även om det är ett kul inslag i dess historia. Den första ordentliga utgrävningen av Biskopstuna gjordes av arkeologen och riksantikvarien Bengt Tordeman 1921. Det framgår av hans ritning att man lokaliserat flera av borgens murar, men att dessa vid tiden inte grävdes fram. På 40-talet gjordes nästa utgrävning och borgen börjar allt mer friläggas. 1967 inleds de utgrävningar som tog 3 år att genomföra innan det Biskopstuna vi ser idag på riktigt började ta sin form. 1969 lades det trätak på som vi ser idag. Utgrävningen kompletterades 1972. Under ledning av länsantikvarien Ulf Boetius dokumenterades hela projektet grundligt. Efter en undersökning av området runt Biskopstuna med georadar 2014 tog Österåkers kommun beslutet att påbörja en ny utgrävning. 2018 inleddes utgrävningarna och det gjordes i samspel mellan kommunen, Österåkers hembygds- och fornminnesförening och arkeologerna som är en del av myndigheten Statens historiska museer. Utgrävningen gjordes som en forskningsundersökning men innefattade också en amatörarkeologisk kurs. Kursen var öppen för alla, ung som gammal, där man fick lära sig arkeologins grunder. Ann-Marie Hollands Stenholm från arkeologerna var en av de ansvariga på plats och det var med stor nyfikenhet hon såg på projektet. Bara en vecka så får de verkligen handlaget för det hela. Och det handlar ju inte bara om att gräva, utan man ska ju också göra allting annat runt omkring som arkeolog. Dokumentera, som vi säger, det som man gräver. Fotografera, beskriva, mäta in med GPS som vi gör. Så att det är en mängd olika moment och alla moment får man då göra här när man går kursen. Och det var ett antal nyfikna elever som gärna grävde ner sig i myllan. Ja, jag höll på att gräva upp någon stenbyggnad som vi fortfarande inte vet vad det är. Nej. Och då så kom det upp några tänder ur jorden. Det var jättehäftigt att se. Det var väldigt stora tänder. Kanske en ko eller någonting. Vi vet ju i stora drag vad som har hänt här i Biskopstuna. Nej, men vi vet inte alla detaljer. Vi kan ju bara gissa
här, vad som har hänt här i det här området under de här åren. Och vi jobbar med att hitta ledtrådar till vad som har hänt. Och det tycker jag är spännande, att utforska nya drag ur historien. Området man grävde ut låg placerat knappt 100 meter från själva borgen. Och ganska snabbt hade en hel del funderingar väckts. Vi tror att vi har en mur som kanske kan vara själva muren runt borgmiljön. Vi har en stenläggning som kan vara en gårdsplan eller ett stenlagt golv i ett hus. Vi har kanske någonting som kan vara en brunn. Och kanske också ett hus i anslutning till den här stenlagda ytan. Vid utgrävningen 2018 väcktes också tanken om en vallgrav runt själva borgen. En vallgrav som skulle kunna vara samtida med den tredje utbyggnaden av vaktstugan och möjligtvis anlagd i samband med unionsstridigheterna. Nej, alltså det är väl inte riktigt utrett hur det är med den saken. Och då skulle man behöva gräva in till borgen för att se den här väldigt markerade kullen som finns där idag. Utgör den av rasmassor ifrån den här höga borganläggningen som har raserats? Är det det som gör att det är en sån tydlig markerad kulle? Under de kommande åren görs det kontinuerliga utgrävningar runt borgen. Och 2021 är man så framme vid just kullen och dess hemligheter. Ja, det här med vallgraven har vi också funderat mycket kring. För vad är skapat i senare tid? Alltså, hur mycket har man grävt ut av den här vallgraven? Hur såg en eventuell vallgrav ut under medeltiden? Var den smalare och grundare än det som vi ser idag? Sannolikt var det på det viset. Nej, jag tror att vallgraven är tillkommen under orostider. Vallgravar förekommer naturligtvis vid de stora borganläggningarna. Men ofta var det så att om man byggde en anläggning på ett näs till exempel så ökade man försvarskapaciteten genom att bygga en tvärgående vallgrav över det här näset. Den kunde vara våt eller torr, men den innebar ju i alla fall ett hinder. Även om borgens historia är det som kanske fängslar mest så finns det förstås också en nutid och en framtid för Biskopstuna. Österåkers kommun ser värdet i det unika Biskopstuna och planerna att göra det till en levande mötesplats har redan startat. Katarina Lind är kultursekreterare i kommunen. Österåkers kommun har ju velat få Biskopstuna till ett besöksmål. Och det har vi ju startat med i år så att vi har gjort den här fantastiska utställningen. Vi har knutit Elisabeth Olsson, bildkonstnär och fotograf, till utställningen. Och hon har fotograferat de arkeologiska fynden som man har hittat genom åren. Hon har skapat det här rummet med golv och inramningar av fotografierna och det luktar till och med kära. Så vi kommer ju ha här under året guidade visningar för allmänheten men också för skolor. Vi kommer ha sagostund för barn, föreläsningar. Och man kan göra massor här. Man kan ha bröllop, konserter. Så att ja, vi hoppas på att vi kommer få många österåkersbor här till platsen och även utanför kommunen såklart. Helene Brunström är antikvarie på kultur- och fritidsförvaltningen. Och tänker lite mer på det framtida Biskopstuna. Men det här är ju en historisk plats. Och politiken i Österåkers kommun vill utveckla den här platsen och se vilka möjligheter som kan finnas. Och det undersöker vi nu, vilka förutsättningar som finns. Biskopstuna är ju skyddad som fornlämning enligt kulturmiljölagen. Och det ställs krav på vad man får göra. Och det är ju sånt som vi håller på att se. Vilka undersökningar behövs och vilka tillstånd. Så att det behövs först innan nästa steg och åtgärder kan påbörjas. Tonvikten ligger på visning av borgen men även digitalt berättande. Vi arbetar med att man ska kunna besöka borgen digitalt. Du ska alltså kunna sitta hemma framför din dator och upptäcka platsen i lugn och ro. Om stenarna i borgen kunde berätta för oss om vad de har sett skulle vi få en historia om en plats som pulserat av liv genom århundradena.
Stanna gärna upp nästa gång ni kommer till Biskopstuna och låt fantasin ta er tillbaka till den där tiden för länge, länge sedan. När våra lokala förfäder var en stor del av den svenska historien.